här är Sameradion, Finnsåta högda. Ja. Kokta fjällvind, härskuk. Ja. Kokta dela fjällvind, härskuk. Hoppa i Tanaälva, dela brua. Dela sin självmord ta sig själv. Dela skuter i flyget före och han äter. Dela pejse kvalitö i gassi. Gassi kvalitö i hodi. Och hodi röcker av. Hodi i älva och kroppen helt igen. Dela lägen stor förfär. Dela ord före, rapegal. Dala länsman sinnssyk förfär, ramla räva i backen. Dala ambulansen baby, baby, baby. Kommer körandes över prua, kör över hela skrotten. Dala föräldrar kräver ersättning. Från Dala Yamaha i centri. 250 000 ersättning, bara för höv. Dala mista sönder och skuter i. Enaste skuter de hade. Dala skriker hela natten. Dala gräva kröfter, dala gräva kröfterkanten, dala väster Jakobsälv. Dala ordförare sinnssyk förbannad, dala kommunarbejer, ropa ersättning, grunna dassen flyger ut genom vindu kommer. Dala kommunarbejer skru, skräck och grada advarsel. Dala TNT patron, ned i dasskommen, dala kölde ner, exploderar. Satan alla vindu utflyger, dassen äter och dala gubben kommer flygandes för. Och komlingan flaxar andra vägen. In stuvinduet kommer. Dala tappar sig hela stuvan. Dala kärringar skit för barn. Dala gokta inte se ingenting på en måne. Dala stränglukt ser sön. Dala kräver ersättning. Dala telefonsvarar. Hysch, hysch. Kan ni hända? Ska ni fan inte höra vad kontakttelefon säger till mig. Jag sitter och kör i en viktig telefon. Nej, gå bort med telefonen. Hallå? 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 Ja, vem är det jag pratar med? Va? Reidun? Reidun? Ja, vänta lite. Då ska vi ta lite ifrån Kjöllefjord central. Den där kommunen arbetar. Den har gått den och notkinn den har pubbas. Den har 2 stycken rapegal in i pubben. Klaska stolar i hodet på varandra. Dala en i rapegal, klaska en i stol i hodet. Alltså, vad satan du gjorde det där för? Nej, jag vet inte, jag bara snu upp med möblemang. Dala gokta klaska sofa tillbaka. Och satan, du klaska lite för mycket, jag må klaska tillbaka. Och klaska dala bord och biljardbord och hela disken. Dala vindu ut flyg. Länsmannen press kommer rapegal till det åstede. Dala länsmannen chef är säkert för en Larsson snackar näsen igen. Dala säger, vad fan sker här? Jag icke vet jag. Kasta räva nacken och kasta gången ut. Dala Vejnesklubben japanske pesson är rapegal i vaskemaskin. Anders för och länsman föran. Sticker spröjta i länsman. Svimer tillbaka hela turen. Dala Oleman Hansen kommer rapegal och skuter i nyvägen flyger. Dala bara gasar på och glömt att bremsa. Dala rapegal och hiver med sig nedlingslätt och ute datamaskin ut flyger. Björn Hansen stor förbannad. Dala ordförare stor förbannad, dala Björn Hansen, Björn stor förbannad. Dala gokta, satan telefon lägger på. Helvete kostar många pengar, dala gokta, fyrkant. Dala Oleman säger, gärna ta bilder, vill vara anonym. Ja, ja, ta.